God dag på er och välkomna till en ny vlogg. Det är fredag och jag har jobbat lite hemifrån nu på förmiddagen, käkat frukost och bara tagit lite lugnt, redigerat lite små saker. Och jag ska iväg sen på lunch med mamma idag. Och jag tänkte bara att innan jag gör mig i ordning för lunch så tänker jag, fan jag kör lite träningspass men här hemma. Så att jag hittade någon 20 minute full body workout på YouTube. Jag har på mig lite chilliga träningskläder och jag tänker att vi ska köra lite träningspass, starta dagen, fredagen på ett litet härligt sätt. Även fast det var 20 minuter men jag orkar inte mer, snälla. Och sen tar vi en dusch. Och sen gör vi så ordning och så går vi och käkar lunch med mamsen. Så mysigt. So nice. Så vi börjar sätta igång. Så hörni, jag har duschat, gjort mig i ordning och jag har packat med mig lite grejer ifall jag behöver sätta mig och jobba efter lunchen. Men det blev lite lager på lager och inte öppna upp. Men det är jeans, linne, kavaj, alla tjafs och en stor kappa. Jag tror den här är från Junkyard. Så nu drar vi iväg på lunch. Jag ser att solen skiner så att underbar fredag. Yay! Här har vi mamma. Så. Kommer hon? Så, jag och mamma har käkat lunch på lätt. Men jag filmade typ inget för att vi behövde liksom catch up. Vi bara snackade, så jag glömde faktiskt filma. Men vi gick i alla fall bort till gallerian nu och in på Ikea. För att jag ville kolla efter en lampa och mamma skulle kolla efter någonting. Så mamma är här borta någonstans och jag ska kika efter. Jag letar efter en golvlampa nämligen. Så det ska jag se om jag hittar. Jag sa till mamma att jag ville köpa tulpaner. Mamma sa att det finns på Ikea. Så att vi letar efter gula tulpaner till mig. Men det är bara gula eller vill du mix? Jag tänker bara gula faktiskt. Här har du ju några som är liksom gul-orange. Men de här kommer växa slå ut. De kommer slå ut. Men jag tror det räcker för att den är ganska liten min. Det är nog bra. Nu är jag hemma. Oj, inte stängt dörren. Jag har inte filmat så mycket, men efter jag och mamma hade hängt lite så gick jag till bröd och salt och en kaffe och jobbade i kapp det sista jag behövde göra för att sen känna att jag kan ta fredag. Och det är väl lite där jag är nu. Klockan är 16:30 och jag köpte ju tulpaner på Ikea, så de ska jag byta ut här för de här är snuskiga. Och sen så ska jag typ Loki fixa mig, för klockan 6 kommer kompisar hit och vi ska käka och dricka lite hemma hos mig, för att sen vid 20:30 ska vi på ett event som vi tror kommer bli skitkul. Det verkar vara lite party-event på La Barra. Så ja, vi ska ha värsta kvällen, så ni får ju såklart följa med på det. Men vi fyller på den här fina vasen. Thank you.
Live your life within the moment. Hallå, hur cute. Det här blir så fint med lite gula tulpaner. Det känns påskigt och fräscht. Men ja, jag ska... Fredrika ringde precis min syster. Och hon kommer nog också förbi här snart och ta lite eftermiddagsglasvin. Och jag vet inte riktigt vad jag ska på mig ikväll. Så det ska jag fundera ut. Jag ska börja... Jag tror jag vill locka håret. Jag ska börja fixa... Ja, men börja småpilla. Way. Jag har inte uppdaterat på så länge för att jag kom hem, gjorde mig i ordning och jag har kris med vad jag ska få på mig, så jag bytte om 1000 gånger. Nu har jag bara på mig en tjock tröja för att jag fryser. Men peeps are here and we're drinking wine, having a good time. And yeah, that's it. And we are... Nej, men jag är så onöjd med mitt utseende. Because I was joking. För jag ser ut som en så 40-årig kvinna. Du gör det. Jag gör det. Du gör inte det. Jo, Linn. Men jag har gjort det 1000 gånger! Lördag. Alltså jag har inte filmat någonting, det blev jättehoppigt här. Jag har varit bakis idag, men solen skiner och vi har förberett nu, vi är på varandra, vi är hemma hos Alexander, vi ska vinprovning. Vi har alla köpt in med oss vin och vi har läst på om det och vi ska ha en presentation och nu har vi dukat upp. Skitsamma, ni får bara följa med. Och det här är min outfit. Det är så cute. Okej. Jag saknar ju film. Siri, svårt att uttala men lätt att älska. Ja, det är ett ekologiskt vin som är gjort på druvan Chardonnay och den klassiska. Den är, vill ni titta på flaskan? Det här kan man göra. Ah, shit, jag är för bakfull för det här. Skulle säga att det är prisvärt, det finns dock inte på systemet när det går att beställa. Åh, det här är så fint, det här är så fint. Vinet jag har tagit med mig idag är ett vitt svenskt vin. Oj. Svenskt vin. Som heter Askes Äng. Från 2021. Utdelad av kungen själv, Carl den 16 augusti. Nog om gården, nu till vinet. Så. Nu ska vi resa till Frankrike. Mer specifikt den östra delen av Frankrike i regionen Jura. Ja, pris. Ja, det heter Jérôme Arnaud Tradition. Och priset ligger på 199 kronor på Systembolaget. Mm. Men vi kliver vidare. Ja. Lite geografi på kartan här. Är det på dig själv? Jag har redan talat om det här. Minsta vinregionen med endast 0,3% av Frankrikes försäljning. Vin nummer tre. Den svenska. Har vi vin nummer 5. Vin nummer 5. Vin nummer 5. Vin nummer 5. Jérôme Arnaud. Ja. Yay! På första plats har vi vin nummer 8. Last Boutal. Låt mig zooma in. Där. Fortsätt. Chalmatal. Jag tar det, bye. Oh my god. Hej på er. Gud vilken hoppig vlogg det här har varit. Och gud, jag ser trött och sliten ut. Mamma, det är jag också. Det är måndag eftermiddag. Jag sitter här och jobbar lite och ska få ihop videon i helgen. Men jag filmade ju så extremt dåligt. Men jag tänker bara avsluta egentligen med att säga att vinprovningen vi hade i lördags, det var så jäkla kul. Och jag rekommenderar er alla att dra ihop ett kompisgäng, köra en egen vinprovning hemma. Alltså vi hade så jäkla kul. Och vi blev lite fulla där, såklart. Men glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera, så ses vi snart igen. Men jag hoppas ändå den här videon uppskattades, även fast